Nu måste jag berätta för dig om vår resa. Efter sjögången till havs kändes det riktigt tryggt att komma in i skärgården. Båten lade till vid skeppsbron och så var vi då äntligen framme. Någon ledig hästdroska syntes inte till, utan vi beslöt oss faktiskt för att ta den elektriska spårvagnen. Och i den åkte vi då förbi Gustav den tredje staty och kungliga slottet. Ja, du känner ju till huvudstaden mycket bättre än jag, som inte har varit här sedan år 97, och du vet hur man far. Det var i väg över Norrbro till hotell Rydberg på Gustav Adolfs torg. Tack kära du för att du beställde rum åt oss. Hotellet ligger centralt och fint är det också. Det gör verkligen skäl för att kallas Le Premier Hotel du Nord. Jag sitter just nu i mitt komfortabla rum och skriver mitt brev till dig. Vad vi först av allt ville se var naturligtvis vaktparaden. Vi gick över Riksbron för att titta på det nya Riksbankshuset som ju hotar att sjunka i Norrström, men vi var sent ute. Vi fick riktigt skynda oss upp i Lejonbacken för att få se en skymt av de ståtliga gardisterna. Vi hann ändå i god tid fram till yttre borggården för att få vara med om vaktavlösningen. Sen fortsatte vi genom Gamla stan, ner för Tyska brinken och Västerlånggatan fram. På Mälartorget och Kornhamnstorg var kommersen i full gång. Det är annat än hemma i vår lilla stad. Och så gick vi då bort till Slussen, där en båt just passerade på väg in i Mälaren. Och strax därpå skulle en annan båt slussas ut i Saltsjön. Det är sannoliken en livlig sjötrafik genom stan. Alldeles intill Slussen ligger som du vet fiskarhamnen. Och den ville förstås en husmor som jag titta lite närmare på. Där fanns mycket att välja på och gummorna hade ett ständigt bestyr. Katarina hissen. Ja, du som har åkt upp i själva Eiffeltornet tycker väl inte att det är någonting. Men jag har ju anlag för svindel, så jag var lite tveksam om jag skulle våga åka i den. Nåja, vi tog mod till oss i alla fall och betalade avgiften. Du må tro att det kittlade i maggropen. Men vilken storslagen, hänförande vacker utsikt man fick sen man väl hade kommit upp. Där nere låg nu fiskarhamnen som vi nyss hade besökt. Och så Slussen förstås, där spårvagnarna från både söder och norr måste vända. Och Kornhamnstorg längre bort. Och järnvägsbron som ideligen måste öppnas. Ovanför Stadsgården håller man på att bygga en ny gata som heter Katarinavägen. Den kommer nerifrån Slussen och svänger sedan in på Renstjärnas gata. Ja, så åkte vi då ner igen med hissen, för jag vägrade att gå ut för alla trapporna från Mosebacke. Och nu kändes det inte alls lika obehagligt. Vad man vänjer sig fort vid alla tekniska påfund. Slussen är egentligen en rysligt bråkig plats med sitt myller av fordon och fotgängare. Och alla människor har ju så förskräckligt bråttom.
Gissa vad vi gjorde sen? Jo, vi tog den gröna spårvagnen för att åka ringlinjen runt. Det var iväg igen mot Kornhamnstorg och Mälartorget och så längs Riddarholmskanalen. På Riddarhustorget ser man aldrig något fint folk numera. Det var annorlunda förr i världen. Över Vasabron kom vi så till Tegelbacken och där föreslog jag att vi skulle byta spårvagn. Vi tog istället tvåan, den vita linjen. Jag ville nämligen åka över Nya Kungsholmsbron och titta på den plats där gamla Eldkvarn låg. Du vet Eldkvarn som brann år 78. Du minns väl att man i våras beslöt att bygga ett stadshus på samma plats. Nåja, det var inte så mycket att se. Men man kan knappast tänka sig ett vackrare läge för herr Östbergs skapelse. Nu promenerade vi tillbaka till Tegelbacken och så längs Vasagatan till centralstationen. Vad mycket resgods alla människor har med sig. Och så många hyrkuskar som här sitter och väntar på att få skjutsa tågresenärerna. Ja, en och annan automobil finns också att hyra. Men nu tog vi ringlinjen igen och åkte vidare. Först Vasagatan fram, förbi Kungsgatan och till Norra Bantorget. Där svänger vagnen in på Barnhusgatan och Adolf Fredriks kyrkogata och Stora Bastogatan. Den ska breddas och kallas Sveavägen och dras ända bort till Odengatan, sägs det. Det kan bli en riktigt vacker aveny, men än så länge finns inga märkligare hus i den här utkanten. Ja, Arthur Hazelius födelsehus förstås, i hörnet av Stora Bastogatan och Surbrunnsgatan. Längs Tegnérsgatan fortsatte spårvagnen till Roslagstorg. I den här trakten är det ganska småstadsaktigt, men alla de små rucklen längs gatan ned mot Stureplan ska rivas så småningom. Så gubbarna och gummorna måste väl flytta. Från husen uppe vid Johannes kyrka har man nog en stilig utsikt. Stureplan kommer att bli en riktig trafikpunkt. Där steg vi av och gick till Myrstedt och Sterns nya fina affär i hörnet av Norrlandsgatan och Kungsgatan. De har vackra orientaliska mattor till salu. En sån kan du få ge mig i julklapp om du har råd. Sen åkte vi vidare ner för Birgalsgatan och snäddade över Norrmalmstorg. När vi kom ut på Östra Kungsträdgårdsgatan längtade jag efter något att dricka. Så vi steg av vid Karl XII:s torg och gick upp på operaterrassen och beställde kaffe. Jag tyckte att det blåste rysligt, men vår kypare sa skrattande: då skulle frun se hur det är på Lidingöbron när det stormar ordentligt. Då kommer man inte torrskåd över den, sa han. Ja, det var den dagen det. Kära du, nu ska jag berätta om våra nya strövtåg i stan. Dramatiska teatern som invigdes i fjol ser ut som ett riktigt palats där den ligger vid Nybroviken. Och vad Strandvägen har blivit förnäm. V-skutorna skämmer egentligen inte utsikten, fast det är lite skräpigt med alla de där kolupplagen, tycker jag. Vi fortsatte bort till Djurgårdsbron och där uppenbarade sig plötsligt Frälsningsarmén som kongressar på Skansen.
Det står utställningen på spårvagnen som går ända till Frisens park. Men vi för vår del ville först ta oss en titt på Skansen. Vi tog förstås bergbanan för att slippa gå upp för den förskräckligt branta backen. Så tittade vi på djuren, på de stackars isbjörnarna som hade det gastigt i sommarvärmen. Utsikten från Soliden är någonting som borde imponera på utlänningarna. Ja, så fortsatte vi då till utställningen, det egentliga målet för Stockholmsresan. I kupolhallen finns glas och porslin att beskåda. Och runt stora gården ligger andra utställningshallar. Här finns restaurang och till och med biografteater. Kaskaderna vid östra gården är stiliga. I Kryger och Tolls rutschtorn av betong må du tro det var lustigt att åka. Hos Sibyllan i tornet kan man låta spå sig. Tornet ligger vid en liten gata som kallas Landsmarknaden. Det muntraste nöjet är förstås vattenrutschbanan. Nere vid stranden ligger en båt förankrad. Det är en musikalär som kallas för Grannlåten. Och kan du tänka dig, man kan få åka gondol också. Idag har vi gjort en utflykt ända till Saltsjöbaden. Vi åkte förbi Valdemarsudde, där prins Eugen bor. Och förbi Bispen, utställningens vackra huvudrestaurang. Restaurangen ute på Fjäderholmarna såg vi också en skymt av, men sen svängde båten in i Skuresundet. Efter en härlig resa på den trånga vattenvägen kom vi över Baggensfjärden fram till Saltsjöbaden. Där pågick just en tävling i vattenpolo och man berättade för mig att svenskarna var så duktiga i den sporten under olympiska spelen i London i fjol. Det var spännande att se. Vi åkte med ångbåten hem också. Över fjärden och genom det smala steket. Solen som sjönk i väster lyste så vackert på de vita skärgårdsbåtarna. Och så fortsatte vi in till stan genom den skröpliga Skurebron. Storstrejk. Ja, nu har den brutit ut. Militär har kallats hit för att upprätthålla ordningen, men var inte ängslig. Det är mycket lugnt i stan. Man har hållit ett stort strejkmöte vid Liljans och det sägs att inte mindre än 40 000 arbetare hade samlats där. Hela mötet förflöt under värdiga former. Ölgubbarna hade det förstås besvärligt. De måste dricka vatten nu när det säljs varken öl eller brännvin. Trots den politiska oron verkar det på något sätt som om vardag var en söndag. Alla går nämligen finklädda också på vardagarna. Och du må tro att den så kallade sotarparaden som traskar framför vaktparaden är stor. Nu har ju alla så gott om tid. En och annan spårvagn har kommit igång igen. Det är strejkbrytare som kör dem. Vid stallarna på Roslagstorg väckte detta ogillande, men något bråk blev det nu gudskelov inte.
Bönderna skyddas av kavalleri när de kommer körande mot Norrtull med sina matfordon. Min väninna var emellertid rädd att också järnvägsmännen skulle gå i strejk, så hon reste igår. Jag följde henne till tåget där just då artillerister skyddade några soldater som körde skrindor med bagage. På centralen trodde man inte att järnvägsmännen skulle strejka, men sånt vet man aldrig. Jag vinkade av henne och önskade henne lycklig resa. Och nu reser jag själv vidare till Göteborg. Jag sitter ombord på båten och skriver detta. Det är bäst att fara innan sjömännen går i land, sa portieren på hotell Rydberg. Nu glider vi ut från Riddarholmen. Där borta kan jag se Jörkes badhus och Klara kyrka och udden där stadshuset ska ligga och Serafimen och myntverket. På andra sidan ser jag Södermälarstrand med fabriker och hus. Farväl, Stockholm. För mig har du gjort sommaren 1909 lik på minnet.